underbart. Fan vad underbart det är att vara i Sverige igen. Eller igen, nu har jag ju varit här ett tag. Här kommer min Uber, toppen. Så vi börjar den här vloggen precis här. Hejsan. Nej men som sagt, välkommen till en ny jävla vlogg i ett fantastiskt regnigt och otroligt väder från Stockholm. Nu ska jag och Alice i alla fall podda. Och det är en stor dag idag, vet ni varför? Ni vet mitt kontrollbehov och jag har släppt på det. För jag har tagit in en barnvakt. Jag har tagit in en barnvakt, en tjej som faktiskt driver ett bolag. Så att hon är barnvakt, hon har flera anställda. Men jag har då valt henne på grund av rekommendationer. Och det här är så jobbigt för mig. Men det känns samtidigt jättebra för hon är jättegullig, jättebra kontakt med Ivy. Och första gången har jag varit med och nu på morgonen har jag också varit med. Men nu var jag alltså tvungen att gå. Och jag tycker det är jättejobbigt, alltså jättejobbigt. Men jag var tvungen att ta steget och hon ska hjälpa oss 1 eller 2 dagar i veckan. Och då är det 4 timmar, så hon hjälper oss mellan 10 och 14 typ. Så det känns jättebra. Så det är ett stort steg för mig, men nu blir det podd. Men jag måste, innan jag börjar podda så måste jag också bara säga att så här, jag gillar verkligen den här tjejen som hjälper oss. Eller som ska nu börja hjälpa oss. För att hon gör saker med Ivy och det är så uppskattat för mig. Alltså så hon skulle nu öppna förskolan till exempel. Så det känns jättebra att Ivy ändå blir stimulerad, hon får ha kul. Så man inte behöver dåligt samvete och snart är jag hemma igen. Jag ska bara podda och sen ska jag ha ett möte och sen är jag hemma igen. Ja, nej men det känns bra. Det känns jobbigt men samtidigt bra också. Men nu blir det podd och jag hoppas att Alice gick ner till Mr. Cake nu innan för att köpa mackor till oss. Jag hoppas det, för klockan är ändå ganska tidigt och vi gick upp tidigt idag för att jag ville hinna vara med Alexandra, vår barnvakt då. Jag ville hinna vara med dem innan de ska vara själva. Men nu ska vi se, då går vi in här. Det blev inte en macka från Mr. Cake. Alltså, du vet, jag romantiserade nyss att du skulle gå till Mr. Cake och köpa mackor till oss alla. Det är så roligt, jag är så här, han äter frukost. Du bara, men du vet, den som kastar ut frågan måste ju gå och handla. Nej, den som kastar frågan kanske är väldigt hungrig. Ja, så kan man ju tolka det. Men vi andra i den här gruppen har tolkat det som att, som Victor direkt han svarar, jag köp gärna macka till mig. Och jag bara, jag med, ost och grönsaker. Precis. Men nu finns det tydligen mackor i receptionen på det här stället. Och men varför skulle inte vi ha det? Det finns väl inga anställda i det här bolaget? Är det här ett bolag? Vadå, vad är det för bolag? Eller vadå? Vad är det här för bolag? Det är väl massa olika bolag? Ja, exakt. Och vi är ju ett av bolagen. Ja, exakt. Ja, indirekt Alice, så är vi ju ett av bolagen. Så jag kommer liksom med glädje och stolthet gå och plocka en macka. Ja. Kanske 2 till de här faktiskt. Absolut. Kontrollant till vänster. Du, det är nu man bara så här Alice. Har ni scramble eggs? Finns det salt? Jättebra fråga. Självklart har vi salt. Jaha, kolla William. Den här restaurangen har ju allt. Perfekt. Var är Alice? Var det skämdes hon över oss? Ja, exakt. Alltså det är typ inte ett fel att fråga om de har bacon och scramble eggs också. För det här verkar de ju ha allt. Oj, vad fint det ska bli. Buffé, saltbuffé också. Scramble eggs, är det något ni säger? Nej, 3 dagar tyvärr. 3 dagar. Tack. Så. Toppen. Vad hittar du på buffén? Hallå. Det är så roligt tycker jag. Men Alice, vad hittade du på buffén? Det är min fråga till dig fortfarande. Jag hittar bara mackor. Ja, jo tack. Men kaffe eller? Typ som Mr. Cake. Ja. Men gratis är så Ja. jävla. Det är ganska dyrt på Mr. Cake. Men låt oss aldrig glömma den där grejen på Mr. Cake. Kommer du inte ihåg mackan med ägg och räkor var det. Jag älskar att du bara går. Ja, verkligen. Du ser inte ens hej då till någon. Nej, inte kissa. Varför ska du alltid kissa? Nu ska vi i alla fall ha möte med All Things Live. Jag vill säga All Things Alive hela tiden. Jag vet. Men vad är det du kollar på, mitt sprängda ögon? Nej, det rullar, jag vet. Det är en dag. kräm jag testar just nu som inte var så bra. Nej. Så du behöver inte kolla på det. Toppen. Ja. Nu ska vi i alla fall ha möte med All Things Live där vi ska prata mer innehåll. Slay! Där vi ska prata innehåll till livepodden.
We have things cooking. Det är min absolut livrädd. Alltså jag tänker ju ofta så här, hur hamnade jag här Alice? Vad fick jag med på det här? Förstår du? All things life, det här är toppen. Jag ska kolla monitorn. Ivy ligger och sover, så det verkar ha gått jättebra med nattning. Ja, toppen. Alltså kolla, älskling. Hej! Hej! Har ni toalett här inne? Jajamensan, in och så går du till vänster. Vad toppen, hej! Nu är det här mötet klart och jag kan säga så här, alltså återigen, nu bara kände jag att så här, ni får inte missa den här livepodden. Alltså det här kommer bli den sjukaste kvällen och vi kommer ha så fucking roligt. Och jag kan säga en till grej, det är att alla de här biljetterna sålde typ slut på 11 minuter. Men det finns ju några mingelplatser kvar och de här mingelplatserna vill inte ni missa. Alltså jag hade till och med bokat dem. Då har ni ju lättare också att gå ifrån och så här, jag går och köper en drink, går tillbaka. Det är verkligen så här mingelplatser, skitnice. Och det finns några sådana kvar, så att som sagt, är ni sugna på att verkligen inte missa den här kvällen så in och boka det nu. För de kommer snart ta slut, obviously. Så gör er själva en tjänst om ni vill ha en kul kväll. Nu kommer min Uber, då åker vi. Hejsan! Nu ska vi faktiskt höra och häpna en annan grej. Nu ska vi åka och träna. Och jag kan säga så här, jag har inte tränat sen, jag vet inte, det är väldigt många månader tillbaka. Så att nu tänkte jag så här bara, jag bokar in ett pass med Kalle så tar jag tag i den här grejen. Och så blir det typ ett pass och sen hörs vi igen om 4 månader. Och så vidare och så vidare. Det är ungefär så min och Kalles relation ser ut. Men jag vill verkligen komma tillbaka till de rutinerna att gå och börja träna igen. Men det är så här, man hinner ju aldrig. Och jag gillar ju egentligen att träna så här på förmiddagen. För då har man det gjort liksom. Men det går ju aldrig eftersom jag har ju Ivy och John jobbar. Och visst, nu har jag en barnvakt en dag i veckan på förmiddagen. Men då behöver ju jag den tiden för att gå och jobba eller podda eller någonting sånt. Så att den förmiddagen jag får hjälp en gång i veckan, den förmiddagen behöver jag verkligen då för att hinna jobba och hinna jobba i kapp liksom. Ta mina möten, göra alla de grejerna så att träningen glöms liksom bort, man hinner inte. Alltså det finns liksom aldrig någon tid och då brukar John säga, men gå och träna när jag kommer på jobbet. Men det är så här, hur taggad är man på att gå och träna klockan 18.00? Det är man liksom inte. Men idag då, eftersom jag då har barnvakt och nu har jag hunnit podda, så har jag faktiskt tagit mig tiden att gå och träna. Och det ska bli skittråkigt, men nu gör vi det här. För ni vet känslan efter. Den är jävligt nice, så att nu åker vi till gymmet och träffar Kalle för att köra ett pass. Ja, nu ringer du mitt i allt också. Ja, 100%. Hur har du det i London? Ja, Ben var det dunder, Ben live. Oj. Men vad gjorde ni igår, älskling? Vi var på hotellet, förfest, socialisera, prata med folk höger vänster. Sen vi gick till game night, vi spelade spel och som vanligt boxningsmaskinen. Du vet, Men alltså du är alltid där, älskling. Men jag vann inte. Det var en proffsboxare som fick 9-9-1. Jag fick 9-8-6. Nej. Ja, så vi satt och tävlade hela kvällen. Sen var det fest, uppträdande, alkohol, dans. Oj, hjälp. Dans. Oj, du var ute. Out and about. Out and about. Jag får ett sms 2:30 bara, hemma nu, puss. Fast, vet du vad det sjuka är? Nej. Klockan var 1 här. Varför det? Det är väl någon timskillnad mellan Sverige och London. Va? Ja, så jag drog hem typ med 1. Jaha, hade du kul, älskling? Ja, det var kul, sanning. Längtar du hem till mig och Ivy? 100%. Nej, det gör du inte. Jo, 100%. Ja, men då ses vi ikväll, älskling. Min mage är kaos. Du, jag vill inte höra mer. Vi ses ikväll. Puss. Jag vet vad du tänker. Lever du, tänker du? Pratar du med mig? Ja. Jo tack, men fan pratar jag annars? Du har ju liksom inte varit här på hur länge som helst. Nej, men det vet väl jag. Hej Kalle! Vet du vad han sa till mig? Nej. Han bara, nu får du gissa vem som kommer. Han bara, jag säger det för annars kommer du aldrig kunna gissa det. Man bara, för ingen tror att jag lever. Alexander, jag har fortfarande inte laddat ner appen. Du, nej. Vad vill du? Jag vill bara fråga, så att du inte släpar din balklänning här i backen. Balklänning? Ska jag hålla upp den? Nej men gud! Ja, men jag vill också bara säga, jag tycker vi kanske ska prata om det. Alexandra är ju med i en ny serie, nu är det inte bara gåsmamma längre utan nu är det Veronica.
Nu är det Veronica. Den ska alla Vad se. kan man förvänta sig från Veronica? Ja, man kan förvänta sig en slow burner. Det betyder att det är långsamt byggs upp. Psykologiskt. Det är mick. Psykologisk thriller, smart plott, suggestiv, otäck, lite läskig. Kalle, har du sett Veronica? Nej, det har han fan inte. Han har inte sett Alltså vad fan vad du och jag är svikare, du och jag. Vilka svikare? Ja, vi vill så gärna se. Kan Han vi har inte inte... sett Heder, han har inte sett Gåsmamman. Ja, jag älskar Heder. Jag tänker att Alex berättar ju hela morgonen. Ja, Alex är det. Han bara, jag dör. Men sen återuppstår jag i varje säsong. Gåsmamman Varje gång i sista säsongen. Så man kan ju hela. Ja. Men Veronica, jag ville verkligen se den. Alltså, för du vet ju att jag är ditt största fan. Ja. Alla avsnitt ligger ute. Oj, den älskar jag. Jag älskar när det blir så, för då kan jag ligga verkligen och kolla på en serie. När ska jag dock ha tid med det? Men ta av dig balklänningen bara. Ja, balklänningen ska. Jag hålla upp den åt dig. Alltså det räcker kroken när det kommer släpet på balklänningen. Jag måste nästan borra upp en liten höger krok så att vi kan liksom, så att det inte släpper. Jag måste in och kissa. Du matchar snyggt tycker jag. Ja, det är bara du och jag eller? Som vanligt, det är ingen annan som bokar in sig på pass för Vi mig. pratar lite Alla om andra mig går in. istället. Ja, Alla andra går ju nu när du ska träna. det finns en anledning varför jag är inbokat på lunchen när ingen annan är Det här. går inte att boka. Nej, för jag är en sån som inte ska träna med andra. För de som har tränat med mig har slutat. Nej, jag vill träna med Vi dig. har 100%. Jag med, Alex. Boka 10 en gång. Jag går och kissar. Och sen ska jag se Veronica. Det ska jag göra. Men hänga. Ska vi inte ta en lunch med Jo, med Janne och Mickis tycker jag vi ska göra. Herregud, det gör vi. Gud vad mycket snack. Kalle, jag går och kissar. Åh herregud, det var så mycket snack här nu. Och jag älskar att vara här. För att man får hänga med alla människor som jag alltid har tränat med när jag väl hade mitt flow och tränade. Herregud, nu får ni hänga med in på toan också. Så jag måste bara kissa och sen kör vi igång ett litet pass i min lilla härliga outfit. Och det här är ju en outfit från Alice, för hon har ju släppt en ny kollektion för Björn Borg, vilket jag tycker är fett. Reklam för Björn Borg. Så nu ska jag bara kissa och sen som sagt, det jag älskar med att man går med myskläder, det är att då kan du gå i myskläder, både ha möte som en businesswoman, för sån är jag, och sen kan du direkt gå till gymmet och slippa byta om. Perfekt. Jag måste kissa. Jo, kameran är här inne! Åh herregud, jag hade en dokumentation om hela mitt liv. Nu kommer Alex in i omklädningsrummet. Du har väl inte kameran där inne? Jo, det är faktiskt vad jag har. Det brukar inte vara så, men för ovanlighetens skull så hängde ni med ända in hit. Ni ska se allt ni. Rackare. Det är vad ni är. Rackare. Så. Så. Nej men här är du naken också. Jag har toppat. Det blir nakenchock i den här hela bloggen. Ja. Nej men se Veronica, gör det. Får man se dig naken även i den? Det får ni se om ni tittar. Ja. Hej då Alexandra. Kom nu Kalle. Nej, Alltså han släpar fötterna efter sig. Han vet att det kommer bli ett tungt pass. Och det är inte tungt för att jag ska köra tungt utan mer psykiskt jobbigt. Alltså, är det fysiskt jobbigare för dig att träna? Ja. Än vad det är mentalt jobbigt för mig att träna? Det är ungefär på samma nivå tror vi jag. möts hälften här va? Ja, det är därför vi inte ses så ofta för det tar så mycket energi. Alltså jag måste ju gå hem och sjukskriva mig i 2 veckor. Det är inte bara bass. Hej! Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm best, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps. Morgon, god morgon. Och ni tänker, vad fan hände där? Men ja, det är en ny dag. Jag vloggade faktiskt inte mer igår för att John var ju i London. Så att jag var ensam med Ivy när jag kom hem. Så då ville jag bara lägga mitt fulla fokus där. Och sen när hon väl somnade så kände jag bara okej, nu behöver jag ladda mina batterier. Kolla på en serie, äta mitt godis och bara typ chilla. Så det var därför. Så att det är därför jag nu säger god fucking morgon, en ny dag. Och den här dagen är jag faktiskt ledig. Eller ledig är väl aldrig. Det är så roligt man säger så här, jag är ledig. Men det är bara för att jag typ inte har några möten inbokat. Eller några sådana grejer. Men jag ska jobba lite från datorn. Och vet ni vad jag framförallt sitter och gör just nu? Alltså det är så mycket med Spanien just nu. Alltså jag kan säga så här. Jag skulle egentligen åka ner till Spanien nu på tisdag. Men, alltså i övermorgon när den här vloggen släpps. Men nu blir det inte så. För att jag har ju känt hela tiden att bara så här, jag måste ner dit. Jag måste känna att jag har koll på läget. Jag måste gå dit och så här måtta. Jag vill kolla i butiker. Du vet, och bara känna så här att man beställer allt. Ni vet den här stressen när man sitter där hemma och bara så här. Ja, alltså vi ska åka ner typ 5 juni och den ska typ vara klar. Men ingen beställer ju möbler om inte jag gör det typ. Så jag har varit så stressad över det här.
Och när man väl har barn så är det så mycket logistik kring att få åka iväg. Det är inte bara för mig att sticka iväg, för John jobbar ju så jag kan inte lämna honom och Ivy heller. Sen har jag kontrollbehov så jag vill ju inte lämna Ivy någonsin typ. Men det är en annan story. Men grejen är att, så då är det också så okej, ska jag ta Ivy till Spanien för att göra alla de här grejerna bara på typ 3 dagar. Det blir också mäckigt liksom och körigt och rubba på hennes rutiner och allting. Så att jag har satt mig nu och bestämt att okej, nu börjar vi beställa möbler. Och alltså en grej som har slagit mig, det är att helvete vad dyrt det är med utemöbler. Alltså jag visste inte det. Det är så fucking dyrt. Eller i och för sig, det borde jag ha lärt mig för den där jävla granitsoffan jag köpte förra året. Kommer ni inte ihåg den? Skitdyr var den ju. Men det trodde jag var ett undantag. Men nej. Alltså utemöbler är pissdyrt. Så jag tänker att jag ska öppna datorn igen. För det var här jag satt och gjorde igår kväll. Och jag ska fortsätta nu. Och jag tänker att ni får hänga med på och kolla vad jag tänker. Om dyrt, vi kan ju börja med det dyraste på en gång. Precis. Alltså jag har hittat så fina grejer på Firm Living. Alltså förlåt mig. Kan inte någon bara jobba där så att jag får personalrabatt? För det är så fucking dyrt. Allt är pissdyrt. Och jag har hittat till och med jättefina krukor som jag älskar. Men det är så här, en kruka är liksom så här 475 euro. Alltså fucking driver ni med mig? Vem köper en kruka för 6000 spänn? För det är typ vad det blir nu. För euron står typ i 11. Men nu kommer ni tycka att jag är dum i huvudet för de här stolarna är också dyra. Men jag har blivit kär. Kolla på det här. Jag tänker mig de här på terrassen där ute. Och så tänker ni, okej, vitt jävligt dumt. Men man kan alltså tvätta de här, står det. Det står ju designed for both indoor and outdoor use. Removable cover for easy cleaning and lightweight foam interior. Alltså det verkar ju, kolla, det går att tvätta och allting. Men alltså kolla hur fint. Jag tycker att de är jättefina. Så det blir nog 3 sådana, tyvärr. Precis. Sen ska man bara hitta ett bord till allting. Men alltså just nu känner jag bara typ såhär, jag vill bara få det här gjort. Alltså det är nästan lite så här, nu får det kosta. För att jag hinner inte åka ner till Marbella. Så jag känner bara att, jag vill bara att det ska vara beställt. För att jag får panik när jag går in på hemsidan nu och man bara 12 veckors leveranstid, 6 veckors leveranstid. Man bara, alltså vet ni, jag har inte tid. Har ni någon outlet där ni har allt inne nu? Nej men och sen är jag kär i allt hos Soco Home. Alltså Soco Home har exakt den stilen som jag vill ha i hemmet. I hemmet i Spanien ska tilläggas. Alltså jag älskar allt som Soco Home har, jag ska visa er. Alltså kolla, det är så mycket fina saker. Så de här ska jag lägga i varukorgen. 1, 2, 3, 4, 8. Så. Men alltså såg ni? 399 euro per styck. Och de här ska jag ha där ute. Sen måste vi hitta några köksstolar som jag ska ha där nere. Och jag har faktiskt tänkt att ha, istället, eftersom jag har valt nu ett träkök, så vill inte jag ha ett träbord framför köket. För jag kommer inte hitta exakt samma trä. Och då är jag lite rädd att det skär sig. Utan hellre då att man bryter av med typ alltså en annan färg på bordet och sen ha trästolar till. För då tar inte det upp rummet lika mycket. Utan köket får ändå liksom sin plats och liksom så. Så jag har tänkt de här. Jag kan visa de här stolarna. Alltså de är ju old news. Men jag tycker att de är så här klassiska och snygga. Det är de här jag har tänkt. Alltså de tycker jag ändå är så här klassiska och snygga liksom. Så de har jag tänkt att beställa. Man får ju snåla in på det man behöver snåla in på. Precis. Så att jag beställer bara 4 stycken. Och sen tänker jag att i värsta fall så om man vill vara 6 i lägenhet. För man kan ju vara 6. Och då tänker jag vi har 8 stolar där uppe. Så man kan alltid plocka ner stolar. För jag tror att så här, det kan bli lite fullt vid bordet med 6 stolar. Så att jag vill inte ha dem där. Men sen tänkte jag då så här. Det här är bordet jag har tänkt. Nu ska jag visa er. Och då hittade jag en sida som heter My Lot Baus eller något sånt där. Och då ska jag typ ha ett sånt här bord i mikrocement. Så jag tror ändå att det kan bli fint faktiskt. Alltså, jag tror att det går i stilen med vad jag tänker. Och till det här bordet då så är det trästolar. Men alltså kan vi prata om hur långt de börjar komma nu? Alltså nu börjar köket komma upp. Alltså jag vet att där ser man inte mycket av köket. Men ändå nu börjar liksom den här liksom skivan komma upp som ska vara där. Och uteköket, kan vi snälla prata om det? Alltså det börjar bli så fint. Och där i mitten ska det alltså vara en grill. Och sen på sidan ska det vara en disko så att man har vatten. Och sen ska det vara en liten mini-kyl där nere. Alltså det kommer bli så fucking nice. Och som sagt, jag kommer ju hyra ut den här lägenheten från 5 juli och framåt fram till september. Så juli, augusti, september kommer vi hyra ut den. För då kommer inte vi vara där.
Och jag har inte bestämt än om jag bara kommer göra liksom via någon firma så. Eller om jag sköter det på något sätt. Jag vet inte. Men för er som är erfarenhet, det kanske är bäst att ha en firma där nere. Jag tänker om något krånglar eller någonting sånt, så är det ju bäst att ha det liksom. Så jag måste i så fall hitta en bra firma nere i Marbella som kan hjälpa mig med sånt. Så det är ju en grej. Men då kommer vi hyra ut den. Så ni behöver inte skriva till mig nu och säga att ni vill hyra. För att det är inte klart än någonting. Men bara så att ni vet, så att det kommer vara så. Och det kommer ju vara dyrare under högsäsong. Och Marbella har blivit så jävla dyrt. Alltså bara nu när jag har hyrt lägenhet, nu när jag har behövt åka ner. Alltså det är pissdyrt. Så det kommer ju vara dyrare i högsäsong. Tyvärr. Men det är också för att täcka mitt liksom. Men så lägenheten kommer ha 3 sovrum, 6 bäddar. Det är ju som sagt högst upp. Det är ju terrass som är 150 kvadrat. Så det är skitnice. 2 pooler i området. Garage. Ja, den har fan allt, den här lägenheten. Utsikten som är bara alltså bäst. Men jag ska visa mer vad jag tänker. Sen tänkte jag att vi kunde gå in på outdoor tables. Och då tror jag att jag måste ringa dem. För jag har tänkt det här bordet där ute. För jag gillar att det är lite så här rustikt. Alltså att det ser lite liksom typ slitet ut. Ni förstår vad jag menar. Och det vill jag ha i det måttet. Vi får se lite. Bedside tables. Jag tycker såna här är fina att ha som nattduksbord. Alltså bara såna här stockar liksom. Jag kan tycka att det är jättefint. Alltså, så jag tror att det blir i varje rum såna. Det blir nice. Det kan vi faktiskt ha. Ja, det behöver ju jag. Vad är det? 6 stycken. För det ska ju vara... Nej, det finns bara 3. Ja, det blir 3 då, so far. Och sen coffee tables. Och då har jag tänkt de här borden. Och de kanske inte ser mycket ut för världen här. Men det är faktiskt väldigt fint att ha sådär. Jag tänkte dock bara ha de här 2. För jag tänker att det kanske är dumt med den där. För så stort är det inte hos oss. Jag tyckte att det var lite fint. Och jag är egentligen väldigt känslig mot svart. Men jag tycker faktiskt att det har varit väldigt fint med de svarta. Det var fint att bryta av med svart faktiskt. Det var lite nice. Men som ni förstår så jag sitter faktiskt med det här nu. Så att jag tänker att vi kan höra som en liten stund. Och så äter vi lite lunch. Nu har jag blivit x antal tusenlappar fattigare. För att jag har beställt de här jävla grejerna. Men det är sån lättnad nu att grejerna är beställda. Nej! Ivy! Oj! Nu har jag gjort lunch. Och inget fancy idag alls. Det blev pasta med Philadelphia. Alltså det är så fucking gott. Alltså pasta, Philadelphia, salt och peppar. Det är så jävla gott. Ivy älskar det. Och hon har fått ägg. Och vi båda här äter också en kyckling med massa kryddor. Så det passar inte för Ivy idag. Men pasta och ägg funkar bra till Ivy. Så. Vi har fått problem med vår diskmaskin. Alltså nu ser det ut så här. Alltså det är verkligen kaos. Eller hur Ivy? Ja. För att vi har nu upptäckt att det saknas diskmaskinsalt och spolarglans. Vad det nu ska vara. Som spolarvätska för en diskmaskin. Det här var helt nytt för mig. Spolarsalt. Kan det inte vara så att vi har det hemma? Nej, det här är maskindisk. Vad är det här då? Rins. Kan inte det här vara typ någonting? Eller det här är maskintvätt? Eller vad är det här? Ni får ju säga vad det är för någonting. Men alltså... Har vi inte det här hemma? Då måste du och jag gå och köpa det, älskling. Då måste du och jag gå och köpa maskinsalt. Ska vi bara göra det? Ni som har barn vet också hur svårt det är att ta sig ut. Alltså så här, då ska man klä på henne, man ska klä på mig. Och så kommer man aldrig iväg. Men samtidigt är det skönt att göra någonting. För annars går dagen så långsamt när man bara sitter här. Men nu är jag proppmätt på min Philadelphia eller pasta med Philadelphia. Alltså så här dåligt mätt för jag har typ ont i magen. Men vi gör så. Och jag måste bara säga det från förra vloggen. Varför finns det alltid några negativa själar som bara så här: ska du få betalt av UNICEF? Alltså man ska göra det frivilligt. Man bara, ja det är väl givetvis inte att jag skulle ta betalt för att jobba tillsammans med UNICEF. Utan det här gör jag för att det här är frågor jag brinner för. Och givetvis vill inte jag ha någon enda fucking krona för det. Så trött på er som hela tiden ska försöka hitta någonting, eller hur Ivy? Det är tröttsamt. Vi är trötta på dem. Alltså snälla, jag är faktiskt en ganska hygglig människa. Det vill jag faktiskt säga. Jag är inte en girig människa. Det är jag faktiskt inte. Vill du ha med ägg? Och sen vill jag också säga att ni ändå har det på tråden. Nej. Gällande min och Johns podd. För det var många som var så här, men det finns såna här poddar. Ja, men jag tänker ju typ att, så här, att vi verkligen så här, ska diskutera liksom föräldraliv. Och liksom ha barnsnack, föräldraliv och relationer. Och jag vet att det finns sådana poddar. Det finns ju sådana poddar som jag och Alice också har. Men
det finns ju plats för alla liksom. Det är så jag ofta ser på saken. Men nu klär vi på oss och så går vi och köper maskinsalt och spolarglans. Yay! Det gör vi. John kom på oss. Jag och Ivy har inte borstat våra tänder idag, så det ska vi göra innan vi går. Alltså idag är en sån här dag där jag typ inte kommer hemifrån. Alltså allt känns jobbigt. Alltså jag är så trött. Ja, idag. Alla andra dagar. Tyst. Nej men jag känner bara såhär, jag vill bara gå i myskläder. Jag hade typ inte lust att borsta tänderna. Du vet att man bara vill vara hemma och mysa. Det är det enda jag vill idag. Alltså jag är så trött. Och så är det typ så här lite regnigt ute. Jag har liksom noll lust Ivy att gå ut. Men det är bra för Ivy. Så att... Chop. Ja, jo. Chop. Det är det vi ska va? Så vi bäddar ner henne i vagnen. Men hon har också blivit jobbig att åka med i vagnen. För nu börjar hon göra så här. Varje gång hon sätter sig i vagnen så gör hon så här. Och så betyder det en sak. Och det är att hon vill ha... precis, så det är det enda hon vill ha. Och får hon inte det så blir det liksom ett drama av det hela. Och det är inte så jättekul liksom. Så då går man runt där på Ica och blir så här. Förlåt, mitt barn. Jag ska köpa nya majskrokar nu. Ja, precis. Så det är alltid lite jobbigt. Så därför har det blivit så här. Jag kan inte ta henne på en promenad i vagnen. Men vi måste typ bara byta det här ett släng. Men det blir att man ger de här majskrokarna hela tiden. För man inte vill höra på det och inte utsätta andra för det. Snarare det. Jag ger inte. Nej, du är hårdare än mig, jag vet. Men vi får se hur många majskrokar går åt till den här lilla promenaden. Det är också det här att hon blir så hård i magen av majskrokarna. Så det är därför jag inte heller vill att hon ska äta så många. Nu är hon snart nere i vagnen och då går vi alltså mot Ica för lite spolglans. Förlåt, men det här vädret är ju vidrigt, Ivy. Nej, det är inte alls kul faktiskt. Alltså det är så roligt, inte nu då. Men typ, när man ser en bild på typ Ivy när hon har så här rosett i håret, perfekt matchade kläder. Och sen bakom alltså det här svetten som det har tagit för att få Ivy att se så ordningsam och fin ut. Då är det en mamma som ser död ut och det är typ så som jag känner mig nu så här. Precis, det är liksom baksidan. Först ser man den gulliga, härliga tjejen där och sen bara vänder man på kameran och bara, ja men precis, det här är det som krävdes för att hon skulle bli fin. Precis. Men nu är vi båda chill idag, Ivy. Idag är det inga rosetter i håret och krusiduller utan idag är vi oss själva till 100% och det gillar jag. Men om du bara behärskar det lite och inte börjar liksom grina snart efter så ska det här nog gå bra faktiskt. Men alltså det här vädret är verkligen hemskt. Alltså det är ändå maj snart. Och det är liksom så här typ 2 grader ute och så här regn och ruggigt och kallt. Man bara, vad händer? Jag vill bara till Marbella nu. Alltså det är det enda, jag vill bara till Spanien. Jag vill liksom flytta dit nu. Gud, det rinner i mina ögon igen. Det är sån underbar egenskap. Vi ska ju verkligen bara vara där liksom till och från. Men förhoppningsvis om Johns jobb tillåter så kan man ju vara där mycket på vinterhalvåret framförallt. Och nej, nu börjar det. Och nej. Hej! Hejsan! Hejsan! Hörru du. Hon vet också att hon kan köra med mig. Hej Ivy! Gud vad kul att du hängde med. Vad säger du? Ivy, borde vi köpa lite blommor när vi ändå är här? De här var ju väldigt fina. Dyrt. 139 spänn för 3 blommor. Nej, det var... Då själva fan, någon jävla måtta får det för fan i mig vara. Det blir inga blommor, Ivy, det kan jag säga till dig. Det blir inga blommor. Ursäkta. Om diskmaskinen krånglar med salt och sån här spola och glans och sånt. Vart ska jag då? På den här sidan. Nästa. Men där är ju salt. Salt? Ja, salt blir skitbra. Och sen även sån här spola-glans eller spola-vätska eller vad det heter. Glans finns här. Men det här är spolglans i alla fall. Då tar jag den. Tusen tack. Toppen, då har vi löst det, Ivy. Var det något mer vi behövde hem när vi ändå håller på? Det känns som jag inte har koll riktigt just nu vad vi har. Nej, det får räcka så här. Nu går vi hem. Nu ska alltså byggare Bob ta tag i den här jävla maskinen. För jag är ju mannen i huset. Ja, men ta Ivy då.
Ja, vill du göra det? Nej, alltså nu har jag köpt som sagt salt och spolarglans. Men nu har vi tagit upp silen och den är ju lite så här. Jättefräscht, jag vet. Så jag tänker att vi tömmer det. Disken, en kvinnlig gärna. Oj. Han ber om det. Han ber om att vi ska gå loss på honom. Innan alla ni känsliga tittare hoppar på oss så skojar vi. Jag tycker att såna här skämt är lite roliga, även fast de är lite icke-PK. Men John, kolla, det är ju vatten där nere. Kan det vara att det sitter fast något i silen? Kolla. Där nere är liksom vatten kvar. Vad beror det på liksom? Okej, nu är plasthandsken på och nu kollar vi om det är någonting i det här avloppet. Alltså det är liksom vatten här. Varför är det? Det gillar inte jag. Ja, men jag kände inte något som var i vägen där i alla fall. Men där ska vi nu ta i eller saltet, så det gör vi. Oj, så. Jag vet inte hur mycket salt jag skulle hälla i. Nu hällde jag bara i. Jag antar att det var det man skulle göra. Eller? Det måste göra och läsa instruktioner. Jaha. Okej, men nu försöker vi lägga tillbaka det här också då. Filtret. Snälla rara. Men snälla rara. Så, nu är den på. Och här någonstans ska man i spolarglans. Ja, här. Där. Sluta. Va? Sluta, det kommer ut till... Då kommer du ut där nu, John. Det står ju max. Du har inte kommit upp till maxnivån än. Jaha, okej. Men du tycker jag ska sluta nu? Jag kanske har fyllt den för mycket. Är det det du tänker? Ja, då börjar vi så. Då är vi somnat. Men alltså, när jag väl går ut i köket nu så tänkte jag så här, nu ska jag äta toast. Men innan vi gör det, då känner jag att vi måste fixa det här. Och det är liksom det här. Ni fattar. Alltså, vi kan inte ha det så här mer. Nej. Så vi städar upp allt det här. Och sen gör vi toast. Jag har 2 toast senare och Ivy ligger nu i sängen. Klockan är 7:30 och det har blivit Ivys liksom läggningstid. Så nu ligger hon i sängen och John och jag ska nu, eller John ska åka och hämta upp Umpoko-mat till oss. Och då ska vi bara ha en mysig fredagskväll. Vi ska typ kolla på en serie, äta Umpoko som är vår absoluta favorit italienska restaurang. Och sen bara äta massa godis och jag köpte även chips och dipp. Fett gott. Så jag tänker att jag säger faktiskt tack och hej. Och förlåt att även den här vloggen inte innehöll någonting. Men just nu, jag saknar inspiration. Så kan inte ni snälla hjälpa mig att kommentera här nere. Vad vill ni se mer? Vad vill ni se i vloggarna? Så försöker jag bara plisa er. För att för mig just nu är det svårt att veta vad ni vill se liksom. Och jag är så inne liksom halva hjärnan i Spanien men ändå inte där. Så det är också svårt att bara hitta inspiration här. Men om en månad så är vi där och då kommer det mycket vloggar därifrån. Och om en vecka åker jag faktiskt till Öland och är där också en vecka. Så då kommer det mysvloggar därifrån. Så jag hoppas ni uppskattar det. Och som sagt, sorry att de här vloggarna nu på senaste kanske inte har varit de roligaste. Men jag försöker så gott jag kan. Men som sagt, kommentera gärna här nere så jag kan få lite inspiration. Och glöm inte att jag älskar er. Glöm inte att jag dör för er och vi ses snart igen. Hej då!